Vänta. Spol lite bak. Stopp. Det saknas nå. Jajamän, där har vi ett. Horna. Så, gå vidare. Välkommen till Arvika kommun. Du pratar med Jessica. Tjenare. Jag vet inte riktigt vem jag ska prata med, men jag undrar lite kring tomten av Västra Sund. Ja, du är intresserad av tomten i Västra Sund. Ja, precis. Ja, men tomten är lite upptagen just nu. Okej, jag förstår att de har mycket att göra. Jag får tacka för svaret. God jul och gött nytt år. God jul och gött nytt år.